släppa de första djuren inför i år. Vi kommer att släppa dem i Folle här. Kommer de få gå här ett stund och sen kommer vi släppa ut dem på ett annat ställe senare. Ja. Tydligen. Och som vanligt ska det alltid bråkas och kivas. Ja, det ska göras upp. Ja. Ja. Det är som en sån här liten som aldrig har varit ute. Vita gick ju här hela försommaren. Där springer hela flocken ut. Hoppningsvis inte utanför stängslet. Nej. Det brukar vara rätt lugnt ändå. Ja. Men det är roligt att se små småttingarna var med och springer som dårar. Ja. Yep. Ja, men det tar en sig. Och lättar hon sig ju. Ja, men jag går hit med slangen. Jaha. Ja. Nu är de ute. Oh. Kanske finns en annan som funderar varför. Jag tror jag tar upp lite om den när jag satt stängsel. Mm. Varför vi gör så här. Men det är för att... Som ni såg så var damerna ganska ystra, yep, när de kom av transporten. Och bara för att vi inte ska ha ut dem på det här området där staketet är, eller den stora beten, och de inte ska spränga staketet och hamna hos grannarna och deras trädgårdslanden. Bättre så... de spränga ett staket och sen finns det ett till i backup. Ja, så det är därför vi har dem i lilla inhägnaden först. Kan ju, har de stått inne, även om de har liksom belysning, så kan de ju se, de kan bli blinda av solen. Ja. Nu är det inget jätteproblem för att vi har släppt ut ikväll, så att det är inte så stark sol. Nej. Men vi har varit med om det och då kom den här till. Det är en bra försäkring. Sen är det bra också att de här när man ska fånga in dem sen. Då har man dem på ett litet mer begränsat område. Men de verkar trivas.
Jo. Tror jag. Oh ja. Tror inte att de vill följa med in till lagården. Nej, de ser ganska nöjda ut. Och det här är egentligen, hit ska tjurarna gå egentligen. Men vi behövde få ut de här tyckte vi nu. För att vi vill ha ut kalvarna. Blir lätt lite, kan bli ett högt smitttryck på kalvar när de är inne så här års. Och då prioriterar vi att få ut kalvar. Japp. Det finns fler kalvar inne men de får komma ut om några dagar. Ja. Och sen är ju så här att när sambon gick runt och kollade staketet här så pratade de om att det här skulle vara tjur idag. Ja, det kommer att bli tjur häng här. Men just bara för just det här som nämndes att det är smitttryck och det är allt möjligt. Så får vi ut dem här och så får de här gå, damerna här, ett par dagar. Mm. Och så kommer vi att skicka över dem på ett annat bete. Ja, vi ska släppa ut ett gäng till så att de kan bekanta sig här. Och sen så får de gå på ett annat bete. Jajamän. Och sen är det dags för tjur. Jo. Och sen är vi igång. Oh ja, då är det ett nytt år. Ja. Men det är så kul att se de här små kalvarna springa runt med. I full rulle. Riksten i fronten där, han sprang så mycket så att han hade vit fradga kring munnen. Ja. Den här damen som kommer här, ja, hon är lite maklig, men hon är faktiskt högdräktig. Ser hon lite tråkig ut, men hon är helvit så att liksom bara om man lagt sig ner eller vart någonstans så ser de jätteskitiga ut. Men det är för att hon är så pass vit. Jo. Om någon undrar om det, men allting syns på en sån. Jo. Men planen är att hon ska kalva ute. Här. Jo. Var den sista som tjuren betäckte. Det var bara en sån liten nyck att jag släppte in henne i tjurgruppen i höstas. Och tänkte, nej hon får en chans. Och den tog hon. Jo. Ja. Men det här måste ni erkänna, gött folk. Att när ni ser djur så här på grönbete. Första utsläppet. Det är något speciellt med det. Det är trevligt. Mm, nu hittar de över till andra sidan diket också. Ja. För det är ju obligatoriskt. Man måste springa runt hela hagen för att se vart går gränsen. Mm-hmm. Men då, nu får fart med på det här. Det blir fler djursläpp på tuben. Ja. Det kan jag nästan garantera. Ja, det blir något mer i alla fall när vi flyttar runt och det kan bli något sånt där. Mm. Men ni får ha det så bra så. Syns vi snart igen. Puss och kram på er. Hej. Hej.